Hej allihopa och välkommen till Rågo här från underbara fina Bali. Och i dagens avsnitt ska jag prata om lite tillskott jag tagit under graviditeten och utöver en hälsosam kost och livsstil helt enkelt. Så jag skulle först rekommendera att man äter en hälsosam kost med mycket frukt och grönt och mycket fibrer. Så eftersom jag inte äter just fisk och sådana grejer så är det här vegansk DHA omega 3 algeolja. Just för att hjärnans funktion och allt ska bli bra. Så det är väldigt bra att ha omega 3 fettsyror att äta. Så även också B12 när man inte, som jag sa, inte äter kött och fisk och sånt, och mjölkprodukter, så tar jag även tillskott av B12. Jag har inte tagit det dagligen utan jag tar det lite till och från, men det är väldigt bra att få i sig B12. Så nästa produkt också jag har tagit är järn. Järn för att eftersom många får järnbrist under sin graviditet, och även så får man också blodets volymen öka med ungefär 50%, så det är väldigt bra så man har tillräckligt blod om man skulle blöda sen när man ska föda och sånt. Så järn är väldigt bra. Har du känt någon skillnad när du inte tog järn? Ja, man blir lite mer hängig och lite mer typ svag i kroppen och sånt. Så man, det är bra att kolla upp om man har järnbrist innan man tar järn, eftersom järn är ju giftigt om man tar för stor dos av. Men många behöver det just under om du har rikliga menstruationer eller om du är gravid. Och en annan sak är E-vitamin också. Just cellerna och så det E-vitamin har jag också tagit. Och sen har jag också tagit såna hela ben. Jag har även tagit en annan kalcium- och magnesiumtablett. Just för att magnesium så du inte ska få såna här mycket ben eller sendrag i fötterna. Vad är det i hela ben? Den här innehåller då magnesium, kalcium, C-vitamin, zink, mangan, K2-vitamin, D3 och sen lite spårämnen. Och just hela ben och vanliga kalciumtabletter som jag tagit är just för att barnet ska utveckla starka tänder, stark skelett och ja, för att jag också ska bibehålla en normal benstomme och så jag inte ska bli skadad själv, för barnet har ju alltid det man behöver och då blir mamman ofta lidande. Så det är väldigt bra om man inte äter, får i sig kalcium på annat sätt. Det jag också tagit är nässeltabletter. Just för extra järn och sånt. Och nässlor innehåller ju väldigt mycket bra näring. Och är väldigt bra för hud, hår, naglar. Och ja, och det här är helt rent och ekologiskt odlad i Finland. Och det här är med tranbär också. Så det är ju också bra. Tranbär blir ett extra C-vitamin och bra om man har lätt för urinvägsinfektion och sånt. Så nässeltabletter är någonting jag har använt hela graviditeten. Och nyligen här när vi kom till Bali så The Birthing Centret som vi går till har ger ut supplement gratis. Och de hade någon supplement med fiskolja, så de gav mig istället spirulinakapslar. Och den här spirulinan är nog odlad på Bali. De har balinesisk spirulina. Och då har jag börjat ta det också. Sen har vi ju haft pulver hemma såklart. Gröna pulver också. Men hur många tar per dag? En om dagen. Det jag inte heller nu har med mig är folsyra. Jag kommer länka nedanför. Och folsyra är väldigt bra just i början om du vill bli gravid. Och sen i början av graviditeten just så allt ska utvecklas normalt för barnet. Men även också skulle jag säga att när du äter det mest plant-based, mycket frukt och grönsaker, så får du i dig väldigt mycket folsyra. Så jag har inte tagit det hela tiden utan mest i början av graviditeten. Jag har även tagit såna här Helasym och Digest och även andra magbakterier. Det är utöver det, så graviditeten, men det är ändå bra att rekommendera, alltid bra med extra magbakterier och för att matsmältningen och för att tarmsystemet ska fungera optimalt, så är det väldigt bra. För att när du är gravid också, så när du blir större och större, organet trycks liksom in och du har inte samma funktion längre i tarmen och sådär. Det är därför det är bra att äta mycket fibrer och frukt och grönsaker. Men det är även bra att ge extra tillskott av just enzymer och sånt för magen ska fungera optimalt. Så du kan få en normal tarmrörelse varje dag.
Så det här var en liten video om vilka tillskott jag tar utöver en hälsosam kost. Och jag rekommenderar verkligen er att liksom ta blodprov, kolla vad ni behöver och vad ni inte behöver. Och ta tillskott av vissa magbakterier och vissa viktiga saker så ni har en hälsosam graviditet. För det är just det viktigaste. Och ät mycket frukt och grönt och rör på er och var hälsosamma i den mån ni kan. Och ja, så det här var allt för den här videon. Vi kommer länka allt nedanför. Och har ni några frågor angående vissa tillskott jag tar och vad jag mer rekommenderar, så kommentera gärna nedanför. Och om ni har någonting ni tog som ni tyckte var väldigt bra kommentering nedanför, så hjälper vi varandra. Med det sagt önskar jag er en fantastisk dag här från fina, vackra Bali. Och om ni inte redan prenumererar så gör det, så ni inte missar fler av våra gravidvideor och våra äventyr från Bali och runt om i världen. Med det sagt önskar jag er en fantastisk dag. Hej då!